Hej alla glada, och alla andra också. Innan vi går till andra avsnitten av Svenskarnas och Sveriges historia så vill jag först tacka alla som stödjer denna kanal. Ni vet vilka ni är. Och om du vill stödja mitt arbete så tryck då på det fastnålade inlägget i kommentarfältet. Tryck på läs mer, då får du all information som behövs. Utöver det, tryck på gilla, tryck på dela, tipsa en vän eller en släkting. Och om du inte redan är prenumerant så tryck då på prenumerera-knappen. Följ mig dessutom på Substack. Hur du gör det står också i det fastnålade inlägget i kommentarfältet. Och när du följer mig på Substack så betyder det att varje gång som jag lägger upp en video, varje gång som jag sänder direkt, så får du ett e-brev om saken. Och om det är så att du inte skulle ha sett det första avsnittet av denna serie så finns en länk till min spellista om svenskarnas och Sveriges historia i det fastnålade inlägget i kommentarfältet. Alla avsnitt av denna serie hamnar i denna spellista. Så då kan du se alla avsnitt i kronologisk ordning. Och idag ska vi tala om sagokungar. Mer specifikt ska vi tala om Gylfe, den allra första av svearnas sagokungar. Den svenska kungalängden brukar inledas med Eirik Segerskäll i slutet av 900-talet. Men givetvis har det funnits konungar i dagens Sverige innan dess. Även om de förstås regerade betydligt mindre landområden än dagens Sverige. Det är dock svårt att veta vad som är fakta och vad som är myter när vi talar om sagokungarna. Så ta det för vad det är. Jag säger inte att allt i denna video är sant. Troligen är mycket av det inte alls sant. Men det kan också finnas korn av sanning i myterna. Dessutom, om vi vill veta var vi kommer ifrån så behöver vi också känna till de historier som våra förfäder och förmödrar berättade för varandra om gamla kungar, gudar och annat. Idag så finns det historiker som anser att även om en del av sagokungarna har existerat så har de inga riktiga konungar. Eftersom de enligt dessa historiker bara var sakralkonungar. Det vill säga att konungen förmedlade gudarnas vilja till sitt folk. Skulle inte det vara en viktig roll? Och ännu nyligen så har ju för övrigt svenska konungar kallat sig konung av Guds nåde. Fast jag tror att Karl XVI och Gustav har övergivit detta skick. Så, låt oss nu börja med Gylfe, som var den allra första sagokonungen, den allra första sveakonungen enligt dessa myter. I den isländska historikern Snorre Sturlasons verk Den prosaiska Eddan, ett verk som Snorre sannolikt sammanställde runt år 1220, så är det Gylfe som fyller rollen som berättare. Snorre berättar om Gylfe i Gylfaginning, som betyder den äldre Gylfes jäckande och som utgör en del av Snorres Edda. Gylfe var en mytisk konung, citat, i det land som nu heter Svitjod, slutcitat, det vill säga Sverige. Sverige heter fortfarande Svitjod på isländska för övrigt. Och Gylfe, han undrade varför de nyligen anlända asarna var så kunniga och varför allt gick efter deras vilja. Asarna var en av de tre gudasläkterna i fornnordisk mytologi och bland annat Oden, Thor och Freja tillhörde detta släkte. För att utforska saken så reste Gylfe till Asgård, som var huvudstad i asarnas hemland, öster om Svarta havet. Idag ligger Turkiet, Georgien och Ryssland öster om Svarta havet. Gylfe antog en gammal mans skepnad och kallade sig Ganglere. Han trodde att han på detta vis skulle kunna förbli okänd. Men asarna var klokare än Gylfe och hade redan före hans ankomst kännedom om hans färd. Genom trolldomskonst så gjorde de följande synvändning. Då Gylfe kom till Asgård tyckte han sig se ett högt palats. Och då han trädde in i dess sal så såg han tre högsäten. Ursäkta. Det ena över det andra och en man sittande i varje. Den som satt i nedersta högsätet kallades hög. Den närmast honom jämnhög. Och den överste tredje. De frågade Gangler om hans ärende. Och han sade sig vilja veta om där fanns någon särdeles kunnig man. Ett samtal utspinde sig. Gangler frågade och de andra svarade. Frågorna rörde sig om den fornnordiska mytologins alla ämnen. Från världens skapelse till dess undergång. Då samtalet var avslutat hörde Gangler ett stort gny på alla kanter. Han såg sig om och befann sig vara alldeles ensam på en jämn och stor slätt. Men han märkte nu inget palats och ingen borg.
Då begav han sig hem och berättade vad han hade sett. Efter mötet med Gylfe namngav sedan asarna personer och platser efter dessa berättelser och lyckades på så vis lura Gylfes folk att tro att asarna var gudar. Enligt Snorre Sturlason ska förebilderna för gudarna vara hämtade ur de gamla grekiska verken Iliaden och Odysseen. Thor skulle till exempel motsvara Hector, medan Loke skulle motsvaras av Odysseus. Det bör nämnas att Hög, Jämnhög och Tredje är andra namn på Oden. Det kan alltså ha varit så att det var Oden själv i tre olika förklädnader, eller skepnader, som hade rest i förväg för att möta Gylfe. Snorre Sturlason gav runt år 1230 ut Heimskringla, och den inledande berättelsen i denna kallas Ynglingasagan. Det är på sin plats för övrigt att nämna att det isländska ordet saga betyder berättelse. Så att någonting kallas saga i detta sammanhang måste inte betyda att hela historien är påhittad. I Ynglingasagan berättar Snorre att innan asarna kom från den danska ön Odinsö, som kanske kan förknippas med staden Odense på Fyn, hade Oden sänt Gefjon, en av asarnas sköldmör, för att utforska om landet var lämpligt som boplats. En sköldmör var en kvinna som deltog i strid. Då träffade hon Gylfe, som erbjöd henne så mycket land som hon med fyra oxar förmådde plöja upp på ett dygn. Först reste dock Gefjon vidare norrut och träffade en man av jättesläkten som hon fick fyra söner med. Jättarna associerades med urtidens kaos och de vilda, otämda naturkrafterna. De var giganter som kunde kasta klippblock flera mil och som lämnade spår efter sig i landskapet i form av jättegrytor, flyttblock och gravhögar. De var fientliga mot all högre odling och var även till sitt yttre vanskapliga. Omåttligt stora, månghövdade och skräckenjagande. Deras välde var Jotunheim, som var beläget bortom Asgård och Midgård. Midgård är det fornordiska namnet för människornas värld, planeten Jorden. Jättarna kunde dock beskrivas som storväxta, människoliknande gestalter som accepteras av asarna. Gudar och jättar var besläktade eftersom gudafadern Oden var dotterson av jätten Böltom. Äktenskap ingicks dessutom mellan gudar och jättar. I Ragnarök, där den sista striden mellan gudar och jättar utkämpas, går jättarna under för evigt. Och i den nya världen som därefter uppkom finns ingen plats för jättesläktet. Men tillbaka till Gefjon. Efter att hon hade fått fyra söner med en man av jättesläktet, så tog hon med sig sönerna söderut igen, förvandlade dem till oxar, spände dem för plogen och drog med sig ett stort stycke land ut i havet, som hon lät stanna strax in till Odinsö. Ön som då bildades kallades sedan Selund, det vill säga Själland. Där bosatte sig sedan Gefjon och gifte sig med Odens son Sköld. Och från dem så härstammade Sköldungaätten, som var en mytisk dansk kungaätt som även inkluderade ett antal skånska konungar. Gefjon och Sköld bosatte sig i Leidra, dagens Leire utanför Roskilde. Och den stora fördjupning som uppstått efter plöjningen blev till en sjö som kallades Logen. Fjordarna i sjön ska ha motsvarat näsen på Själland. Man har antagit att sjön som avses är Vänern eller Mälaren. Och enligt en version av Hervors saga, en isländsk saga som nedtecknades under 1200-talet, så gifte Gylfe bort sin dotter Heiter till Sigrelami, som var konung i Gårdarike. Gårdarike är en fornordisk beteckning för Rutenien, områden som befolkades av östslaviska folk, eller för trakterna runt Holmgård, nuvarande Novgorod i Ryssland. Heiter och Sigrelami fick sonen Svarflami, som var konung i Gårdarike, den första innehavaren av det magiska svärdet Tirfing, ett svärd som han hade tvingat de två dvärgarna Dvalin och Durin att smida. Hur mycket av denna historia är sann? Jag vet inte. Kanske ingenting. Eller kanske en mycket liten del. Just nu spelar det ingen roll. Berättelsen om Gylfe och de andra som figurerat i denna berättelse, denna saga, var utan tvekan berättelser som våra vikingatida förfäder och förmödrar berättade för varandra. Kanske ända in i tidig kristentid.